Nu fortsätter vi. Jo. Och det är två platser. Alltså här är A. Ni ser inte det. Ska ta rita. Där. Rita. En färg som. Så A. Sen kommer vi till B. Som är 48 kilometer. Och hastigheten eller tiden att åka dit beror på strömmen då. Så om man går upp, då är det tar längre tid. Går man ner, så tar fortare då. Vi pratar om hastigheten på strömmen och på flodbåten. Flodbåten då. Jag skulle räkna hastigheten totalt då med ström så innan jag med ströms och det tar 48 hur många timmar? Det är 2 timmar för att klara den så har vi 24 kilometer i timmen. Och mot ströms så har vi 48 fortfarande. Men det tar 3 timmar enligt uppgiften så har vi 16 kilometer i timmen. Om vi kallar X nu då som är båten. Båten. Båt. Och Y som är vattnets strömmen. Ska vi titta. Strömmen. Med ströms visar att det är den hjälper. De hjälper varandra. Så här är min kohon. Ekonsystem. När de hjälper varandra, alltså med ströms, det tar bara det blir fortare 24 kilometer i timmen. Men om det är mot ströms, alltså strömmen tar emot, så blir det inte så, lika fort. Det är bara 16 kilometer i timmen. Som ni ser nu är man kan addera dem direkt. Det blir 0. Så har jag 2x är lika med 40. Så att om man dividerar det med 2, dividerar med 2. Så har vi x är lika med 20. Så båtens hastighet är 20 kilometer i timmen. Strömmen då, så har vi x plus y är lika med 24. Och då minus x där, så har vi y är lika med 24. Och vår x är 20. Så y måste vara 4. Så strömmen är 4 kilometer i timmen. Så har vi svarat. Den frågan då. Strömmens båtens hastighet är 20 km i timmen, men strömmens hastighet är 4 km i timmen.